Andreas Adelöf, seger med 5-3 mot Lagnar. Dina intryck från matchen? Ja, det varit väl en lite långsammare match från start jämfört med Lugano-matchen. De spelar ju form av ett styrspel då, som försöker dra ner på tempot och spela på våra misstag lite grann. Fick tidigt 1-0 mål också som de växer av lite grann. Och vi kom inte riktigt igång med vårt spel i 5-5, spelet nerifrån. Och sen blir det väldigt, väldigt mycket utvisningar, så matchen blir väldigt sönderryckt. Men det kändes som att vi växte in i det mer och mer ju längre tiden gick här. Ja, min känsla är att vi är mer vältränade, mer organiserade än vad de är. Så det var bara en tidsfråga om vi orkade hålla i och spela bra i boxplay framförallt och få kunna vända matchen. Och i sista kändes det som att det var ingen snack. Vi spinner vidare på boxplay. Det blev väldigt mycket utvisningar i matchen här. Du måste vara nöjd med hur det ser ut med en man kort på banan. Och två. Ja, nej, men jag tycker många, framförallt från dem i fjol, har tagit kliv i boxplay. Blir ännu duktigare och läsa av spelet och ligga rätt med klubbarna. Sen tycker jag alla backarna gör det väldigt, väldigt bra i boxplay också, så att det känns tryggt. Och powerplay gav två mål idag. Ja, det var roligt. Det var ju tufft för de killarna. Många av dem som spelar powerplay fick ju inte så mycket istid förutom powerplay. Men ändå kunna gå in och leverera på det sättet, det är kul att se. Toppar gruppen nu, eller tabellen här, efter två matcher. Final imorgon då, skulle man kunna säga. Går för seger i gruppen. Absolut. Det kommer bli en tuffare match imorgon. Köln är ett bättre lag än vad Lagnau är. Så att det krävs en insats minst i den nivån som vi hade mot Lugano för att vi ska ha en chans att vinna.